Hej och välkomna till Fornells RC. Det här skulle bli början på en byggvideo, men det blir bara en kort video. Jag beställde 3 stycken såna här input shaft cap. Inga konstigheter. De sitter på växelhuset. Så. När jag tog ut den där så tänkte jag, vad skumt. Den är 2 mm. Den passar inte. För det vet jag ju att alla andra är det 2,5 mm skalle på. Okej, så den är fel. Då ska vi se på nästa. Kan jag absolut köpa till ett fel där. Det är inga konstigheter. Fel kan ju hända. Men vi ska se hur det är för de andra. En till. Samma sak. Fel. Tredje. Samma sak. Jag har faktiskt en till. Vänta lite. Tycker det ser ut att ha fel där också. Helt otroligt. Ja, visst var det det. Nu tappar jag ner den, men jag såg att det var en liten. Okej. Inget större problem för mig, för jag har massa andra skruvar, men för de som köper den här produkten och förväntas att det ska passa, som man såklart ska göra, så är det alltså fel stoppskruv med i artikelnummer AR310-432. 3 stycken från Autopartner. En styck från RC-kongen. Jag var tvungen att köpa lite andra grejer till min Losi LMT som inte fanns i Sverige. Så då tog jag med en sån också. Jag räknar fel. Nu har jag såna här. Det är alltid bra. Men störigt. Fel stoppskruv. Jag löser den då såklart. Så Melvin behöver inte oroa sig. Men en litet heads up till er som köper de här. De har varit restade länge. Jag tänker att det här är säkert en helt ny batch, som det heter. Och någon har helt enkelt missat. Den personen som har tagit den från fel låda, eller vad man nu ska säga. Jag skojar lite. Trist hur som helst. Men det går ju att lösa med rätt stoppskruv. Men ett litet heads up till er.